Det var spännande, mycket man fick ta del av som man hade glömt bort och så. Det var härligt, det har varit en del. Pass på. Den här veckan har jag träffat en sportprofil som gjort sig känd för sin look, sin kaxighet, och nu skyddar han muren i SVT. Det är du, Patrik. Ja, det är jag. Eller? Och det har varit fantastiskt roligt, ni måste lyssna. Och nu är vi här nere i Frankrike och spelar in Fångarna på fortet. Du har spelat in. Vi har pratat om dokumentären om din fru Hanna. Vi har också pratat om smockan du fick när TV4 såg upp ditt kontrakt. Så en hel del tråkigt, men det finns ju mycket att prata om uppenbarligen. Det noterar jag när jag satt med dig i 90 minuter. Och sen så är det ju tydligen så att han inte är så speciellt sportintresserad. Nej, det provocerar många. Men jag är jätteintresserad av mitt jobb och mitt uppdrag, men jag är ingen sportnörd. Du hittar det här avsnittet på Spotify, iTunes och Acast.